Då ska vi se, vi släpper iväg. Första hitet är en annan gång i juniorklassen ska det vara. Adam Jakobsson Granjärn uppe i ledningen. Här är Jakobsson med dig. Verkan Larsson på tredje. Sista varvet, Adam Jakobsson från Granjärn RC för Erkan Larsson. Prova på en ytterkrök där, men Adam Jakobsson fixar det.